ska göra ett enkelt vattenexperiment. Jag har rött vatten här som jag lägger ut 3 pyttesmå droppar så här. Och så undrar jag om du kan maka ihop dem där så att det bara blir en droppe av dem. Det verkar väl gå ganska bra, va? Ska vi se om vi tar ut det här gröna vattnet. Prova med dem, ska vi se. Oj då, de bara rinner ut. Ska jag försöka få över det röda till det gröna där för att se hur det kommer se ut då? Då var det också konstigt, eller hur? Mm. Och det här är så enkelt så att skillnaden mellan de här 2 glasen är att jag har lite diskmedel i det här vattnet. Och med diskmedel tar man ju bort ytspänningen. Så det är därför de inte funkade som droppar längre, det gröna vattnet.